Hej allihopa och välkomna tillbaka nyligen. Jag vet inte hur mycket ni har, men idag så har jag med mig. Och vi flyger nu till Mallorca i Spanien. Men vi är fortfarande i Sverige när vi gör det här. Hur känns det? Ja, det är så spännande. Ja, det är lite ovärkligt flyg. Tycker ni om flyget? Kan ni, hur tycker ni inte om flyget? Det gör inte jag heller. Det var min buss. Vill du vara med? Nej, han är väl privat. Ja. Min bror är privat, han vill inte vara med. Du? Ja. Det är så här. Ett sånt. Ja. Du? Vad tycker du? Hur känns det inför Mallorca? Ja, det känns riktigt bra. Jag tror att det här blir den sista videon jag gör då. Det blir... En kvällsvideo, jag vet inte. Du får det här bli kvällsvideo. Ja. Vi får se. Ja, det är ju. Jag får försöka vila mig för YouTube. Och jag vet inte hur mycket ni hör mig i videon heller. Och nu var vi tillbaks. Och nu. Känns det bra? Så vi behöver avsluta då. Så gilla. Jo, det kan vara bra. Om de kommer. Då säger vi gilla. Gilla, kommentera, det nummer ett. Sätt på den där. Och dela den här videon. Så om det blir fler videor från flygplanen så vet vi det. Det tog jättelång tid när jag var ifrån. Ja, så ha det så bra, så ses vi i videon. Hej då.